En stor nyhet i glas- och låsbranschen är GSABs elslutdäck för glasdörrar utan lås. Dörren öppnas från utsidan med kod eller tag, från insidan med tryckknapp. Elslutdäcket fungerar lika bra utan som med dörrstängare och automatik. GSAB har även en ny designserie gångjärn och lås för glasdörrar. Låset finns för både enkla innerdörrslås och för Assas kraftiga modullåsserie. Aluminiumkarm, passande GSABs lås och gångjärn finns i 2 utföranden. Alla GSABs produkter är testade under tuffa förhållanden.